Damos inicio al segundo Wir panel. können über die Medaillen anerkennen, die um Solidarität werben und wir haben Nachfragen zu olika MR-Organisationen från olika länder som är solidariska med den kubanska saken. Grace, Sinatosa, Fundación Hispano-Cubana i Madrid. Grace, när min dotter tillåter att jag kan börja. Jag passar på också passa på tillfället och ber att stänga av mobiltelefonen helt och hållet och likaså datorn. Det är också för att underlätta förtolkningen. Och jag också ber er att tala långsamt för tolkningens skull. Ja, hej allihopa. Tack så mycket för att ni lyssnar på oss. Tack för Maja Josirik, Alexis, Meselanja Sikova. Och också ledsen för att vi ligger lite efter i schemat, det är tekniken. Alexis har bett mig att jag ska förbereda mig skriftligt. Och jag var mycket disciplinär. Jag tog det bokstavligen. Jag har också med minuterna. Den det är en MR-organisation. Det är en offentlig institution, men inte alla. Den spanska Fundación Hispano-Cubana måste tänka på den spanska myndigheten för att man måste få in medel för att kunna arbeta med utvecklingsarbete. Vi måste också kunna arbeta som vi måste kunna arbeta med projekt för immigranter i Spanien. Den här fundationen har börjat i 96 i Spanien. Vi har också våra beskyddare. Jag nästan skäms för att tala om den här sammanstiftelsen när andra känner till det här mycket bättre än jag. Idag har vi jobbat 13 år om för Kuba. I början så det stod stiftelsen för att arbeta politiskt, men senare har vi ökat vårt arbetsområde. Vi vill också ta med kulturella projekt med sikte på Kuba och utbytesarbete. Och det är en bra arbetsmetod. Ett projekt som vi vill framföra det är att skapa audiovisuella medier och videotek, det enda som finns i Europa. Och också för att göra kubanska studier. Det är ett projekt som är under studerande stadiet, som där projekt med sikte på framtiden. Och ni har också märkt att jag måste visa på att Fundación Hispano-Cubana arbetar med projekt. Och jag vill också visa på vad de går ut på och vad det här består i. Därför så måste jag också beskriva lite om
vad det här den här utvecklingsarbetet går ut på. Den internationella samarbetet hade som mål att få bort fattigdom. Det målet har vidgats för att göra det ännu större begreppet. Att kunna göra ett hållbart utvecklingsarbete och infrastruktur som igen innebär att länder utveckling ska komma delta i internationella kommun och skapa ett stabilt klimat. Som också inte bara på en stabil dialog och för att kunna lösa konflikter och respekt för mänskliga rättigheter och demokratiska rättigheter som är grundade på en rättsstat med transparens och insyn. Och argumenten är följande. Vi kan inte använda resurser på kort sikt. Det är mänskliga för att om det inte finns möjligheter att kunna tillämpa det på lång sikt. Vi måste kunna garantera effektiviteten på det hjälpmedel som man lägger ner på hjälp. Vi måste tänka mer som en investering. Och med tanke på tillvägagångssättet i Europa. Och man måste gå efter fördraget i kontinent vad gäller handel och samarbete med afrikanska länder i Stilla havet och i Karibien. Men det är inte så enkelt. Kuba har negat att skriva på Cotonou-fördraget. Men från år 2000 med underskriften av Cotonou som börjar gälla från 2003 så har EU börjat att inkludera i sina fördrag och samarbete klausuler som börjat tillämpas vissa överenskommelser och juridiska hjälpmedel som ska underlätta samarbetet med EU. Och de tidigare överenskommelserna med Cotonou innehöll inte ömsesidiga klausuler vad gäller medlemmarna som ingick i samarbeten. Utan man såg EU som en aktör som hade vissa bättre förutsättningar. När EU har utökat så ger man större vikt, lägger man större vikt vid tidsaxeln. Och hur man ska kunna samarbeta i framtiden. Det man hade förbundit sig från 2000 och vad man då måste också leva upp till. Att man måste konsolidera demokrati och respekt för mänskliga rättigheter i samtliga länder. För att kunna ratificera Cotonou-fördraget så måste Kuba inte bara släppa politiska fångar. För det är det som är centrum för debatten på sista tiden och det har varit alldeles för tystiskt nu. Utan man måste också erbjuda rättsstatsgarantier, hålla fria val för att i slutet vara en totalitär stat. Och man måste kunna ha föreningsfrihet, mötesfrihet och kunna för oppositionen att verka. Och man måste också leda det civila samhället delta i den här processen och garantera alla fria rättigheter. Och likaså möjliggöra ekonomisk integration och uttrycka viljan att delta i denna process. Vilket också innebär att man tillåter utländska observatörer bara närvara. Och skriva på fördrag i Cotonou, något som Kubas regering alltid har nekat att göra. Man vill inte ha inblandning och man vill vara oberoende. En av de främsta att fördraget inte kunde vara med i Kuba. Nu finns det 67 länder i. Det gäller framförallt på finansiella planer som vill ha en korrent på publik. För de stater som tar emot det, annars så håller det inte. Och det är väldigt betydelsefullt när det gäller Kuba. Och den